Så, förklara varför minus 0,5 är ett mindre tal än minus 0,05. Och då tar jag och ritar en tallinje och någonstans sätter jag ut en nolla. Och så sätter jag ut minus 0,5 där. Och då kommer jag ha minus 0,1 där. Och här kommer jag ta det här minus 0,05. Så anledningen till varför minus 0,5 är ett mindre tal än minus 0,05, det är därför att minus 0,5 ligger längre till vänster på tallinjen än vad minus 0,05 gör. Så antingen skriver jag så här, minus 0,5 ligger längre till vänster på tallinjen. Minus 0,05 gör. Annars så gör jag motsvarande resonemang, men jag säger det att det här minus 0,05 ligger längre till höger än vad minus 0,5 gör. Alltså är det där mindre och det där är större.